Anton Tinnerholm gör oss sällskap idag. Dag 2 på fotbollskanalen On Tour hos Abu Dhabi. En dag där vi har fått sett lite mera riktig träning. Efter första dagens få ut resan ur kroppen. Sådär. Hur har det känts? Ja, lite ovant. Man har ju kört lite hemma och så, men det är på konstgräs och kanske lite lägre nivå. Så man, jag är väl inte fullt inne i den för att vara ärlig, men det är skönt att komma ut på plan och fina förutsättningar också. Även om det var lite torrt idag så är det ändå skoj att komma ut och lära känna alla och vara med i landslaget. Det är alltid nära att vara med och träna och spela här. När ni spelade så spelade ni ju lite 3-4-3 och mot ett 4-4-2. Vad är det ni vill, är det motståndarna eller vad är det ni vill titta på då? Idag tränar vi försvarsspel framförallt och det var väl ena laget som spelade 4-4-2 där. Och det var väl där vi nötte idag och sen var väl andra laget tänkt som en motståndare. Lite mer som Estland skulle agera då. Så ena laget var väl Lom och ena laget var Sverige. Så det var inte svårare än så egentligen. Och nu är det snart dags för flytt. Vi gratulerar förstås till en kontrakt med New York City. Ja, tack så mycket. Nej, det känns bra. Ja, ett äventyr som jag inte riktigt vet vad som väntar. Jag har inte ens varit där och så, men jag har fått en bra känsla och ända sedan de kom in i bilden så har det känts rätt och känslan har stärkts under tid också. Och pratat med väldigt många i klubben, vet väl inte riktigt vad alla har för funktioner. Exakt, men det där känns bra och de har haft stenkoll på mig och de känns som en väldigt professionell klubb som har ambitioner att vara med där uppe och vinna och det var viktigt för mig också. Mm. Hur gick det till där processen? Alltså hur kom ni i kontakt och också var det liksom ett självklart val på en gång? Ja, de var chefscouten där som kontaktade mig och sen jag fick höra om att de var intresserade så var det nästan, jag ska inte säga att det var självklart men det var väldigt intressant från början och sen kollade jag upp lite kring klubben och fick höra lite andra röster och vad de ville, vad de hade för målsättningar, vad de hade för spelare och faciliteter och tränare och spelare och sånt också. Och allt har känts väldigt bra från första start. Så, egentligen har det gått ganska snabbt med just beslutsfattandet, men det är väl mer med USA, med papper och arbetstillstånd och visum och sånt som tagit lite tid. Ja, du var lite bättre påläst än Magnus Eriksson som fick stanna hemma i väntan på sitt arbetstillstånd. Du hade ju Levski Sofia, kan jag i och för sig förstå att valet Sofia och New York är rätt lätt. Men vilka andra klubbar fanns liksom? Hur lätt är det att hitta en klubb när man är bossman? Jag tror det, jag vet inte hur det var förut men jag har en känsla av att det var lite lättare förut. Det finns betydligt mer bossmanspelare idag så det är inte bara att sitta ner och välja och vraka så. Det ska man ha i åtanke när folk blir bossman så. Det fanns andra intressenter från start. Vi vill att det har namn. Det var ibland att i Holland. Tyskland var det väl lite också. Men det har väl kommit först efterhand också när man kommit en bit med New York. Och jag tyckte inte något var på närheten av City nu då, så jag kände väl att det är ingen idé att ens gå in på det här, utan jag vill göra klart det här så snart som möjligt. Vad var det som inte var i närheten då? Nej, helhetspaketet, vad man får och känslan. Lönekuvertet heter det. Nej, inte just det. Det hade jag kunnat få bättre i Europa, ja. Helt ärligt. Så det var väl inte det avgörande faktorn, utan kände väl runt omkring allting och jag kände att MLS, efter att ha pratat med Peter också Wettergren här, att de har bra koll på MLS också, så stärktes mina känslor om att verkligen att det här känns rätt. Ja, är det VM som lockar lite? För 2 år sedan var du ju här och jagade en EM-plats och det gick inte så starkt om och att nu ligger liksom VM på något sätt och högerbacken är ju en plats där det är lite öppen kraft, spelar inte så regelbundet. Det är klart man har det i sikte, absolut. Och det var väl en av anledningarna också, jag ville väl lämna Sverige så. Så sen är väl just att det blev New York City istället för något annat europeiskt land var väl inte just att det har med VM att göra. Men just jag kände att jag har ett nytt, att jag var i en kanske en ålder och ett läge där jag ville prova på någonting nytt. Och det fick ett fint avslut med Malmö också. Och sen
att det blev just New York City var väl mer för att jag fick en väldigt bra känsla från dem från start. Och du var inne på just det faktum också att de hade så bra koll på dig. Och inte vilka som helst heller. Nej, så var det. Det är namn. De som jag sa, det stärktes under tiden. Och när man pratar med Vera och han har väldigt bra koll på hur han skulle använda mig. Och att de spelar lite som Malmö. Och att de vill ha en offensiv högerback som är med i spelet. Och hur de skulle använda mig så stärktes väl mina känslor ytterligare att jag skulle gå dit. Så det blev ett självklart val till slut som var klart ganska tidigt ändå. Mm. Det är bara boende som ska fixas nu, eller? Mm. Det är lite dyrare än Malmö är det. Så är det. Bara lite. Och samma tröjfärg som Malmö. Ljusblått, det är Manchester Citys franchise helt enkelt. Nummer 3 också. Så du kan avancera upp till Manchester City om det går riktigt bra. Ja, var där du var och signade? Ja, precis. På deras träningsanläggning där. Mm. Och med det här med sig nu då? Liksom, kommer du hit med en annan känsla då? Alltså, vi liksom ja, det gör jag väl. Jag känner väl att januariturnén är väldigt bra steg för mig. Dels visa upp sig inför VM också. Men också att få en väldigt bra start på säsongen. Att komma hit och köra ett pass. USA är regler på att man inte får börja för säsongen förrän 22 januari. Ja, ingen lag får börja innan det. Och jag känner mig själv om jag får komma hit och bra träningsförutsättningar med landslag och sånt. Och kunna, man vet ju att man inte är i toppform just nu så man kan jobba lite på det så man inte kommer helt grön till försäsongslägret där. Så den här januariturnén passar perfekt på det sättet. Det blir Mexiko och sådana här stater. Ja, Mexiko, LA och Florida och annat. Ja, tråkigt. Nej, fina grejer. Du som har koll på det också, idag kom ju nyheten dansk tränare Jakob Mikkelsen fick gå. Du hade ju en dansk tränare i Malmö som fick gå. Vad är det som inte mixar med danska tränare och allsvenskan? De får ju bara 1 år på oss. Ja, jag vet inte om det är någon trend så. Mikkelsen vet jag, har jag ingen aning. Men är det något som skär sig i kulturen? Liksom? Det känns som det borde vara ganska lika egentligen. Så egentligen borde det inte ha några problem överhuvudtaget. Och danska brukar snarare vara lite tuffa. Och det är någonting jag tror vi i Sverige behöver. Så nej, jag vet inte om det är någon trend. Vi får väl se när nästa dansk kommer och han får sparken efter ett ord. Men då kanske det blir en trend. Och då får man väl utvärdera det mer. Nu tror jag mer det är en slump faktiskt. Ja, underbart. Kul att ha det med. Vi ska släppa iväg det förstås så slipper du... Tack så mycket. Tack. Ha det bra. Tack snälla, vi ses. Jag älskar att du försöker dra igång lite trendteorier. Ja, men det är ju någonting fascinerande med danska tränare som inte, jag menar, både Allan Kron kom på ett långt kontrakt och Jakob Mikkelsen, så det är ju klart att någonting, om det är att de är för hårda, eller vad, i Allan Krons fall var det väl snarare att han var för kompis med spelaren, så att i Mikkelsens fall vet jag inte riktigt. Men någonting är det som skär sig. Mm. Det... Men apropå trender då, om vi byter ämne lite, så... har vi Jordan Larsson på plats nu. Han kom i natt, sista man in i den här turnén då. Och som nu är klar för IFK Norrköping och återvänder. Finns det den här, ser man en trend där nu då, med att folk börjar komma tillbaka? Har allsvenskans status stärkt? Ja, kanske lite har den ju förstärkt. Och sen så är det väl ett jävligt klokt val att studsa tillbaka till en miljö han ändå känner, men inte till Helsingborgs IF som dels är superettan, och det var ju kanske inte så där roligt avslut. Men en miljö där man har varit duktig på att ta fram spelare och samtidigt också inte den massmediala fokus. Han kommer ju alltid dras med att han är Henrik Larssons son, vilket alltid hänger med honom. Jag tror det blir lite lättare om han hade gått till någon klubb i Stockholm eller Göteborg och så. Det hade blivit annan fokus. Mm. Alltså, gick han för tidigt eller var det rätt? Och hur känner du kring de här besluten han tar? I det läget, jag tror att det kanske inte var det mest. Han var ju rätt pressat läge då. Helsingborg trillade ur och han dessutom var ju hotad. Och det var ju hemska scener i svensk fotboll när han avslutade. Och då gick han ju till Holland och gjorde väl okej ifrån sig. Liksom, och har ju säkert lärt sig mycket det åt. Men jag tror att det är klokt att kunna backa. Mm. Jag tror att rätt många spelare ibland är för fega för att backa, att man prestigemässigt, nej men nu har jag gått iväg utomlands, nu stannar jag här. Därför tror jag det är rätt smart att backa tillbaka och faktiskt försöka hitta helt rätt. Mm. Så att det är spännande att säga, han fick oerhört mycket beröm av Peter Wettergren. Herregud! Jag sa det till honom, intervjuer ligger väl på sajten hoppas jag, men han, just det här att det var inte en gång heller. Man hörde han, och det gick upp i falsett liksom, berömskriken på just Jordan Larsson. Och han fick mycket beröm för det som hans pappa var väldigt duktig på, att det är att jobba liksom för laget och slita bakåt och
och så. Det var lite häftigt att se. Han var ju också lite nöjd med att han kunde slå Fassan om han får debutera. För då debuterar han när han är yngre. Även om det då inte är det riktiga landslaget. Så räknas det ju ändå. Men hur ser du på att han är här? Alltså, nu har vi fokuserat mycket på de platser som eventuellt skulle kunna vara möjliga att slå sig in på. Och så där. Men liksom, vad tror du syftet är att ta hit honom? Är det för sen eller finns det någon form av... Nej, det är ju för sen. Han är ju mest aktuell för Roland Nilssons U21-landslag. Men det är ett sätt att dels premiera en spelare som man tycker är intressant. Och sen också kolla närmare på en spelare och att... Det kändes rätt i det läget. Jag menar, Carl Strandberg som tackade nej hade ju legat före honom naturligtvis. Men i det här läget så är det ju en spännande spelare att kolla på. Och ibland går det ju rätt snabbt för unga spelare att komma fram. Och vi har ju sett många i Norrköping, inte minst anfallare som kommit dit med lite stukat självförtroende. Sebastian Andersson som nu gick iväg. Han var ju här förra året och gjorde ett par mål och sen gick iväg utomlands. Och Kalle Holmberg som är här har ju också gjort mycket mål. Så att Norrköping har haft någonting med att de hittar spelare. Kanske att det är en tillräckligt lugn miljö. Mm. Så att man får det där lite. Och att de har inte så bred trupp så man får ändå spela rätt mycket. Även om det inte går 100 i varje match. Mm. Och sen här i detta landslag med Jan Andersson så blir det väldigt tydligt. Även på en sån här träning just att man lägger vikt vid det här med vi tillsammans, laget. Och att antar jag få med så många spelare som möjligt i det här nu då? Ja, nej, men det var tydligt också när de var och drack i någon paus på slutet. Mm. Att Peter Wettergren höll nästan lite brandtal om liksom, att vi är ett lag, ingen är värd mer än någon annan. Och det är oerhört viktigt att liksom, man fattar det, att man måste hjälpa varandra. Och att man liksom inskärpar det liksom, på det sättet han gjorde. Man märkte att det var liksom, allvar i det. Ja, det är väl liksom den man vill sätta. Vi är ett lag, inget annat. Och på samma sätt, vad jag förstår, så har de också haft ett snack där de har tonat ner kanske, men påpekat att det är också tränarnas jobb att se till att man vinner matcher. Att de ska inte heller liksom upp på nå pedestalen nu bara för att svenska folket, utan det är ett jobb och det ska göras och man gör det tillsammans. Ja, nej, men det är teamarbete. Jag pratade med nye sportchefen eller landslagschefen Stefan Pettersson igår. Han pratade om det, att Janne Andersson har satt liksom väldigt mycket teamarbete och han ska ingå i det teamet. Att liksom, och det har man ju hört Janne poängtera liksom, att ja, men vi delar på arbetsuppgifterna. Och, ja. Det är väl något typiskt svenskt i det, om vi ska återknyta svenskt danskt. Mm. De är inte så hårda men, som danskarna. Men, jag gillar det. Ja. Man såg ju att det, alltså, idag känns det ju som att det var ett lag som tränare. Ja. Är det några fler från dagens träning som imponerar på dig? Jordan fick väldigt mycket beröm, ja. Det har vi sagt. Ja, nej, men jag tycker man ser sån som Oskar Lewicki, att han har liksom... Ja, han tillhör den allsvenska toppen och att man märker att han har liksom rutin. Gillar Hamad blixtrade till också. Det kändes lite, de som spelade i Estland så att säga, med trebackslinje, att det blev lite avslaget på det emellanåt. Men det är ingen som stack ut mer än så. Mm. Något som är deppigt i sammanhanget är att vårt försök till interaktivitet går så där. Ja, är noll frågor. Så att noll då dör det direkt. Jag var lite orolig för att det skulle bli lite liksom, ton som man skulle behöva ta ner. Men det är inga frågor alls. Så, det vi ville få till är ju alltså en kontakt med er. Så mejla gärna frågor. Du behöver inte vara till oss, vi är inte så intressanta. Men däremot till spelarna. Så, för vi har ju dem varje dag. Varje dag tar vi någon spelare utom matchdag. Men då kanske vi tar in någon från Danmark och Finland. För bägge landslagen ska bo på vårt hotell och de kommer till nästa. Så att, då ska vi hålla utkik efter tränare i landslagsoveraller. Ja, och då kan ni mejla in till... Ja, olof.lund@tv4.se. Jamen. Eller Twitter eller Instagram. Går lika bra. Det är inte att jag inte lämnar ut min, utan att jag har ingen någon riktig mailadress. Ja. Men som sagt, gärna frågor så tar vi upp dem med spelarna allt eftersom de kommer in. Ja, nu ska vi åka tillbaka och sätta oss och skriva. Eller jag ska skriva och du ska göra något annat. Du ska äta och spelarna ska köra ett andra pass faktiskt i eftermiddag. Mm. Så att de tränar hårt. Mm.